Är det här en rondellhund? Ja, eller trädgårdshund kanske. Jag vet inte. Det är mitt gamla motorblock i alla fall. Och en gammal turbo som är paj. Så den får stå där. Skämmas. Så är det kolvar som ben. Turbo som huvud. Och kamaxel som svans. Det är jätteroligt. I några veckor framöver ska ni få träffa magistern. Eller magistern heter ju egentligen Simon. Simon har en liten udda Volvo kan man säga. Och det som började som en bruksbil blev ju, något helt annat. Vi ska få följa med Simon i garaget där han visar oss runt och förklarar hur den här bilen blev. Hur det blev som det blev helt enkelt. Tjena! Tja, hej! Douglas! Tja, Simon, trevligt. Trevligt. Hörru, vad har du för någonting i garaget? Jag har en gammal Volvo. Eller är det en EPA kanske? Jag vet inte. Men det är en gammal 940 från 95. Alla har väl sett en sån kanske. Det är inga nyheter direkt. Nej. Men det som är lite speciellt med den här, det är att man kan väl säga att det är en vinterbil som spårade ur rätt rejält. Ja, jag har haft den här i typ 10 år, sedan 2008. Började precis som alla andra med en vanlig Volvo som jag hade Viking-chip och lite pystrimmat typ. Vanliga spolarmunstycket-tricket från Biltema. Men som sen blev ett mer begär och så började jag bygga på en lite vassare motor. Och här är jag idag med en fullförädrad dragracingbil. Nu börjar det ramla ner grejer från hyllan. Bilspökena kommer då. Ja, just det. Till det. Men det här är alltså 940? Ja. Och vad hittar du den här? Jag köpte den i Nynäshamn av en äldre herre där. Och han var andra ägaren, så jag är tredje ägaren på den här bilen. Den första ägaren var generalredaktören på DN faktiskt. Hans gamla tjänstebil. Så det hängde en massa så här konstiga mikrofoner i taket typ i förplatsen. Så det var ganska före sin tid liksom. Det var innan det här med handsfree där. Så att förmodligen var det ganska påkostad bil och mycket utrustning på den här. Började den i moppåldern egentligen. Så jag trimmade mopeder och grejer. Jag var inte den typen som var bjuden på fest liksom. Så jag satt hemma mycket på vintrarna och fila på mina cylindrar och grejer. Så det var där jag började. Sen så köpte jag den här bilen liksom, ganska kort efter att jag fick körkort. Ville ju att det skulle gå fortare såklart. Så det var det ena och det andra. Så då blev det så här att det spårade ur. Intresset växte. Sen plus att de är så jäkla lättmäckade de här. Så att då blev det ganska lätt att förstå helt enkelt hur det funkar. Hela principen. Jag läste på mycket på nätet. Använde forum, Sävar, Turbosite. Massa glada norrlänningar som skriver bra grejer hur man trimmar och sådär. Så där har jag liksom hållit på en del och läst och försökt lära mig om det här för att jag ska kunna bli en bättre meck och få större förståelse för överhuvudtaget hur det funkar med trimma motorer och sådär. Och då blev det den här rödblocken. Jag gillar dem. Det är enkelt. Det behöver inte vara mer avancerat än så här. Vänta här nu. Vad är det för livslängd på en motor? Oj, ja, det beror ju på liksom, lite hur mycket man brukar och så. Men den första motorn jag byggde, den med 550 hästar i maskin hade den. Den höll i 2 år. Ja, typ nästan 2,5. Sen så gick det faktiskt aldrig sönder. Utan det var att jag upptäckte ett haveri i samband med att jag rev isär den. Och då såg jag att det fanns sprickor i kolvarna och så här. Så då bestämde jag mig, det är lika bra att vi bygger en ny maskin. För det visade sig sen också att ett av fodren på det blocket var skadat. Blocket står här ute i trädgården, vi kan ta en titt på det sen. Det får nu mer vara en rondellhund. Det var den här som gjorde att havererade första motorn. Som ser ringlandet gav sig. Och den sprack så här. Så att de höll i några år. Man kan även se på insidan här, jag vet inte om man får med det i bild, men att det går som en spricka runt om hela här. Man ser där, det är en svag kant där inne. Men den är en spricka i alla fall, så man kan se att hela liksom toppen på kolven håller på att ge med sig. Ja, men den har spruckit kan man säga, på insidan så är sprickan ut med ringlandet där, jag tänker. Så hela kolven har på att ge sig. Så det var ju bara någon vända till så hade den liksom motorn kanske paja helt och då hade flugit staken genom blocken, vad vet jag. Men så var det i alla fall. Så vad är det med 8 ventiler då? Ja, men det är ju det här lite grann att när jag höll på att börja med det här, då körde alla 16 ventiler, det var såna grejer. Man tog en 16 vid topp och bara slängde på en turbo och sen var det klart. Men jag menar att den här 8-ventilen, den är väldigt potent. Det handlar om att man ska ha en schysst portning och lite kam och sig. Men då funkar de ju hur bra som helst. Så det här är lite så här en protest mot de här 16-ventilstopparna. Att det här är ju ballare.
Och en mycket enklare princip som är jävligt bra. Och man ska inte vara rädd för att försöka trimma sån här. Det går att få riktigt mycket mos. Vad är det här för någonting? Här är min lilla reservpacke med pilar. Här ligger ett gammalt svänghjul. Men här har vi framförallt då ett extra motorblock. Ja, du ser det är helt original. Vanlig B230 turboblock med så här oljesprut under kolvarna. I hyggligt skick. Det är skitigt och smutsigt, men så kan det vara. Men det är fräscht för att det är liksom vattenkanalerna och allting ser schysst ut. Det är ingen rost direkt att tala om på det eller så. En del motorblock är alldeles uppätna i kanalerna. Men det här ser faktiskt riktigt bra ut. Så det har jag som reservare. Så tanken är väl att faktiskt hålla på med det där i vinter. Att förbereda det för nästa motor. För den här kommer ju, min motor nu som sitter i, den kommer ju gå sönder till slut. Det är inte fråga om det är fråga om när. Så då är det lika bra att vara förberedd. Man har en reservbottendel i alla fall. Hur mycket skruvar du då? Mycket. Men det är perioder. Ibland skruvar jag inte alls mycket för att det mesta funkar. Och ibland så blir det väldigt mycket skruvande. Det går väldigt mycket upp och ner. Men jag ska säga att jag är här 3 gånger i veckan kanske. Några timmar. Säg 5 timmar i veckan då. Jag är här och pillar med någonting. Smått. Vi säger att du skruvar 5 timmar i veckan. Ja. Och hur många timmar får man då köra? Ja, jag skulle säga att det är 70% mecka, 30 köra kanske. På sin höjd. Det kanske är ännu mindre köra när jag tänker efter egentligen. Men det är väl precis som allting annat. Kör man cross liksom, så kan det vara lite likadant också. Eller om man har någon tävlingshoj eller vad den handlar om liksom. Så är det ju mycket att hålla efter. Jag tror att det är precis samma sak om du har en häst eller vad den handlar om så tar det väldigt mycket tid att hålla på och mecka. Eller dona eller mocka kanske man gör med en häst, vad vet jag. Men sen då innan man ska rida den hästen. Det är samma sak med den här. Här har vi dock 746 hästar istället. Vad är långsiktiga målet då? Ja, jag sa ju när jag var typ 18, köpte den här bilen liksom, då tänkte jag så här. Jag ville köra en 10 sekunders repa, för det var ju häftigt. Man har sett Fast and the Furious och där, 10 second car och det där. Så det tyckte jag var skithäftigt och det blev ju liksom en grej. Så då sa jag 10 sekunder på strippen, det är mitt mål, komma ner på en 10. Så när jag gjorde det, då var det liksom som att, det gick inte så jävla fort alltså. Jag ville ha ännu mer. Så när jag sagt att jag ska köra 9 sekunders repa, och det borde vara fullt möjligt, fullt görbart. Jag måste bara få till det. Det är mycket som ska klaffa liksom. Men jag siktar på att köra 9 sekunder då på strippen nästa år. Det är målet. Sen får vi se vad det blir. Ja, jag antar att det är många som sitter och väntar på att få se den där 746 hästars motorn. Och det ska du få se. Men i nästa avsnitt. Men fram till dess, prenumerera, kommentera och så gilla såklart. Så hörs vi. Hej på er! Kör med turboaggregat för en lastbil. Ganska rejält. Det blåser ju lite kan man säga. Det kommer ju lite avgaser.